Och här står hon nu, B1323. Och är strax redo för att dra tåget till Ängelsberg. Som kommer upp från Stockholm här om en stund. Men jag tänkte att vi skulle åka ut och möta Stockholmståget som då kommer att dras av ett ellok. Det är lite trevligt. Vagnarna kommer ju med det, för de vagnar som står här i Krylbo, de ska ju inte köra, men de är inte i det skicket. Säg hej till publiken, Roger! Va? Säg hej till publiken! Säg hej till publiken! Ja. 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 Thank you.
Okay.